Då ska vi titta lite på avtalslagen, alltså den här generella lagen inom avtalsrättens område och dess bestämmelse kring själva avtalsbundenheten. Alltså när uppstår egentligen ett bindande avtal och hur uppstår ett bindande avtal mellan två eller flera parter? Och det är som sagt för avtalslagen vi ska titta på. Vi kan ju faktiskt göra så här att vi googla fram den tillsammans så att vi får lite repetition på hur man gör när man söker efter lagtext. Jag använder Google, ni kan använda vilken sökmotor som helst och så skriver ni avtalslag. Man kan faktiskt skriva det, man behöver inte skriva ut hela den här långa krångliga titeln utan man kan faktiskt skriva avtalslag. Och då får man upp olika förslag här. Vi får upp lagen.nu, notisen.se förlåt, och riksdagen.se. Jag övergår mer och mer till att rekommendera er att använda riksdagen.se, Svensk författningssamling som ni ser här. Och det har ju att göra med att det är ju primärkällan för lagtext. Det är ju där som all ny lagtext först publiceras. Plus att det finns en annan fördel med Svensk författningssamling och det är att det finns ett register här i början eller en innehållsförteckning som är klickbar så man kan komma direkt till de aktuella avsnitten som man vill läsa, kapitlet som man vill läsa. Första kapitlet är det ju framförallt vi ska börja prata om nu och det heter ju då om slutande av avtal, alltså hur man sluter ett avtal, hur det uppstår bundenhet mellan två eller flera parter. Tittar vi ju på det då i min presentation här. Första kapitlet, första paragrafen i avtalslagen och vi förkortar detta då nedan AVTL som ni ser. Där står det så här, anbud om slutande av avtal och svar och sådant anbud vare, bla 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 bla, bindande för den som avgivit anbudet eller svaret. Och när jag säger bla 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 så betyder det att det står lite mer där, men jag har valt att ta bort det för att fokusera på det som jag tror ändå ger kärnan i paragrafen. Och vad det står här egentligen, det är det juridiska begreppet löftesprincipen. Och det betyder, löftesprincipen är jätteviktigt, det är ett begrepp ni ska lära er. Och ni ska lära er använda det på rätt sätt och i rätt sammanhang. Och det betyder helt enkelt att om man har avgett ett anbud, alltså att jag säger att du får köpa min cykel för 2000 kronor, då är jag bunden av det. Och du har då möjlighet att acceptera det här eller inte acceptera det här. Det är inte så då att man alltså måste acceptera samtidigt. Det är inte så att du och jag måste sitta med ett skriftligt kontrakt samtidigt och skriva under exakt samtidigt för att det ska uppstå bundenhet. Utan jag är bunden av mitt anbud redan vid liksom formuleringen utav mitt anbud till dig. Hur länge man är bunden och så, det har vi möjlighet att återkomma till senare. Men löftesprincipen innebär alltså det här att man är bunden utav sitt anbud och sitt svar. Anbud och accept. Och vi ska titta då på lite olika typer utav accept här. För anbud är ju förhållandevis enkelt. Vi kommer komma in lite på det sen också, vad som inte är ett anbud. Det gör vi i nästa slide. Men generellt sett så är ett anbud ett riktat meddelande till dig att du får köpa min cykel för 2000 spänn om du vill. Och accept då, ja det är ju ditt svar huruvida du accepterar eller inte accepterar mitt anbud. Och där finns det jättemycket att säga om accepten också som vi också får möjlighet att återkomma till här. Men vi håller oss till lite begrepp här nu. Löftesprincipen och vi ska titta på någonting som heter ren accept. För om vi utgår då från att jag har avgett ett anbud. Jag har sagt att du får köpa min cykel för 2000 spänn. Eller som vi tittar på här i mina exempel så är det andra exempel. Men, ja. Ren accept då. När ett anbud och accept till innehållet stämmer överens med varandra. Då kan man säga att då har man ren accept och då uppstår avtalsbundenhet för båda parterna. Enligt löftesprincipen. Avtalet är som huvudregel formlöst skriver jag.
Och det gäller då även för muntliga avtal. Och det finns undantag i det här, från den här huvudregeln. Och det är då de så kallade formalavtalen. Som exempelvis vid fastighetsaffärer. Där framgår det då utav jordabalken och dess fjärde kapitel vad som är formkraven för bundenhet vid avtal om fastighetsaffär. Men ren accept, alltså anbud och accept stämmer överens med varandra till innehåll, alltså sett till innehållet. Ja, då har man träffat ett avtal. Vi ska se här. Exempel på ren accept då, och det var som sagt var inte exemplet med cykeln. Vi skulle kunna ta det, men nu tog vi ett som jag har förberett sedan tidigare. Finsoffan AB lämnar följande anbud till Carl Karlsson. Vi lagar din soffa till en kostnad av 1000 kronor. Reparationen är senast klar 15.06.05. Carl Karlsson ger följande svar. Jag accepterar anbudet. Punkt slut. Ja. Båda parterna är nu bundna utav avtalet. Vi kan se att finsoffan var bundna redan av sitt anbud genom löftesprincipen. När de skriver så här, vi lagar din soffa till en kostnad av 1000 kronor. Reparationen är senast klar 15.06.05. Det är deras anbud och de är bundna av det enligt löftesprincipen. Hur länge de är bundna av det pratar vi inte så mycket om nu, men det finns både en legal acceptfrist som det heter, alltså en lagstiftad acceptfrist, och så finns det avtalad acceptfrist. Om man skriver i avtalet att det ska besvaras inom en viss tid så måste man besvara inom den tiden. Om man inte gör det, då uppstår det här som heter sen accept. Och det är andra till fjärde paragraferna i första kapitlet avtalslag som behandlar den så kallade acceptfristen. Och det är då, som jag sa, inom vilken tid som avtalet ska accepteras. Avtalas ingen betänketid, som jag sa, då gäller legal acceptfrist. Och det, hur lång den är, det beror på från fall till fall faktiskt. Man kan säga att den legala acceptfristen är längre ju mer invecklad avtalsprocessen är. Det handlar om att köpa ett aktiebolag, en sån här inkromsaffär där man ska köpa hela inkromet i ett aktiebolag exempelvis. Eller vad som helst. Det är en annan form av väldigt stor och kostsam affär kanske. Med mycket olika villkor hit och dit. Ja, då har man ofta en längre legal acceptfrist. Än om det gäller att vill du köpa min cykel för 2000 spänn. Då kan man säga att acceptfristen, om jag ställer den frågan till dig direkt så här i muntligt samtal, den acceptfristen är i det närmaste noll. Du måste alltså acceptera medan vi pratar med varandra. Medan om jag skickar ett mejl med fråga om du vill köpa min cykel, så har du lite längre tid på dig. Men i förhållande till den där stora komplicerade avtalsförhandlingen om inkromsköp av aktiebolag, där kan man säga att vår förhandling om cykel, den legala acceptfristen kring cykelaffären är betydligt kortare än den andra stora affären. Och en sen accept. Vad är en sen accept? En sen accept, det är om man svarar då för sent. Vad innebär då det i praktiken? Ja, det innebär ett nytt anbud. Vi kan faktiskt titta på det här i lagen alldeles strax. Bara ta ett exempel då. Finsoffan AB lämnar följande anbud till Carl Karlsson. Vi lagar din soffa till en kostnad av 1000 kronor. Svara på detta anbud senast 15.05.05. Och Carl Karlsson ger följande svar 15.05.07. Jag accepterar anbudet. Finsoffan AB har satt ut då en avtalad acceptfrist. Då gäller alltså inte den legala acceptfristen. Utan de har sagt att du ska svara innan 15.05.05. Avtalad acceptfrist. Carl Karlsson svarar 15.05.07. Det är en sen accept. Finsoffan AB är bara bundna av sitt, alltså enligt löftesprincipen är de bara bundna av sitt anbud fram till och med 15.05.05. Det har de ju skrivit i avtalsvillkoret. Och således så har vi ju då enligt det vi har pratat om nu inget avtal. För acceptfristen har ju gått ut.
Det som då händer, som jag sa, att det är en sen accept är detsamma som ett nytt anbud. Ja, det är att Carl Carlssons accept här blir ett nytt anbud tillbaks till Finsoffan AB. Så man kan säga att de har bytt positioner. Helt plötsligt så är det Carl Carlsson som är anbudsgivare och Finsoffan AB som är den som ska acceptera eller inte acceptera anbudet. Och då har man ju också bytt löftesprincipen här. Helt plötsligt så är det ju Carl Carlsson som är bunden enligt löftesprincipen av sitt anbud och Finsoffan AB som har då en, i det här förhållandet här då, så blir det ju en legal acceptfrist eftersom Carl Carlsson har ju inte angivit någon ny acceptfrist i sitt svar. Och då blir det en legal acceptfrist och då är det upp till, då gör man en bedömning helt enkelt. Hur länge har då Finsoffan AB på sig att svara? Huvudregeln är att man ska svara så fort som möjligt givetvis. Vi tittar lite på lagen här bara. Vad sa vi här? Andra till fjärde paragraferna sa vi första kapitlet. Har anbudsgivaren bestämt viss tid för svar ska han anses ha varit föreskrivet att svaret ska inom denna tid komma honom till handa. Ja, språkligt är det inte superkul kanske, men det handlar ju om det här att om man har avtalat, det här är ju den avtalade acceptfristen då, så ska svaret komma inom den här tiden och annars är man inte bunden längre. Och sen så har vi lite bestämmelser om vad som gäller om man ger sitt anbud i form av ett brev eller ett telegram och vad som händer med liksom avtalstiden och så här. Ni kan läsa detta själva. Vi återkommer till det faktiskt om en stund. Och så står det så här, fjärde paragrafen, antagande svar som för sent kommer anbudsgivaren till handa ska gälla som nytt anbud. Och det var det jag sa att om man svarar för sent efter den avtalade acceptfristen eller efter den legala acceptfristen så är det att betrakta som ett nytt anbud och man har bytt positioner i själva avtalet kan man säga. Vi återgår till presentationen här och så fortsätter vi prata lite om avtalsbundenhet. Oren accept. Jag sa här innan att ren accept, det är när anbud och accept till innehållet stämmer överens med varandra. Oren accept, ja det är ju då motsatsen till det. När innehållet förvanskas på något sätt eller att det missuppfattas eller att det ändras. Om vi säger att anbudsgivaren ger ett anbud med ett visst innehåll och den som accepterar säger att jag accepterar men med den här förändringen. Ja, då har vi en oren accept enligt sjätte paragrafen. Och en oren accept, det är på samma sätt som en sen accept att betrakta som ett nytt anbud. Och då kan man säga att då har man återigen bytt position. Om jag säger att du får köpa min cykel för 2000 spänn och du säger att jag köper den för 1000 spänn, då är du en oren accept. Och jag är inte längre bunden enligt löftesprincipen av mitt anbud eftersom du har ju ändrat villkoren för avtalet. Du däremot blir då bunden enligt sjätte paragrafen här. Och är den då som står för, som är bunden utav löftesprincipen helt enkelt. Vi tar ett exempel på oren accept. Finsoffan AB lämnar följande anbud till Carl Carlsson. Vi lagar din soffa till en kostnad av 1000 kronor. Reparationen är senast klar 15.06.05. Carl Carlsson ger följande svar. Jag accepterar anbudet men vill att soffan är färdigreparerad en vecka tidigare. Ja, de har ändrat ett väsentligt avtalsvillkor. Det kan ju vara så att Finsoffan AB inte har någon möjlighet att reparera inom den här tidsramen. Och vi har en oren accept. Carl Carlsson är nu bunden av sitt nya anbud som det ju är en oren accept. Det här är ett nytt anbud. Bunden enligt löftesprincipen. Och det är då upp till Finsoffan AB att antingen acceptera eller inte acceptera det här. Centrala begrepp. Första kapitlet om avtalsbundenhet. Första kapitlet, första paragrafen. Vi har löftesprincipen där. Sen har vi då centrala begreppen. Ren accept, sen accept, oren accept. Man kan säga att ren accept, ja då har vi träffat avtal. Då är vi bundna båda parterna. Sen accept, vi är inte bundna båda parterna. Däremot så har den sena accepten blivit ett nytt anbud. Oren accept, vi är inte bundna. Den orena accepten har blivit ett nytt anbud. Så man har bytt positioner i avtalsförhandlingen och i avtalet.
Vi ska prata mer om avtalsbundenhet i en vidareutveckling av det här, men vi kör en liten, liten paus.